Hallå där, Daniel Jonsson här igen, idrottslärare Liljaskolan. Nu kommer då del två av det muntliga materialet som hör till våran diskussions- eller seminarieuppgift i friluftsliv. Del ett handlade om att beskriva uppgiften och berätta hur vi bedömer, och del två handlar om att försöka sammanfatta ihop studiematerialet. Tipset är fortfarande att när ni lyssnar på det här, så sitt gärna med det skriftliga kompendiet framför er så ni kan hänga med. För där finns ju också möjlighet att göra anteckningar. Strukturen ser ut som så att jag har gjort mitt bästa för att studiematerialet ska komma i samma ordning som stödfrågorna kom i förra klippet när jag snackade instruktioner. Så det om det. Precis som jag sa tidigare också, ni får använda det här studiematerialet medan ni gör uppgiften hela tiden. Ni kan ju inte ha med ett YouTube-klipp till ett seminarium, men gör ni anteckningar i papperna så får ni ta med er dem dit. Samma sak gäller skrivuppgiften. Det är fortfarande förbjudet att copy-paste grejer, alltså att plagiera som det så vackert heter. Det man får göra är att sammanfatta det man har läst utifrån anteckningar med egna ord. Man får också parafrasera, alltså mer eller mindre ta med allt i ett stycke som man har läst, så länge man gör det med egna ord. Och man kan också tidvis citera, alltså lyfta ut precisa grejer ur texten, kortare bitar som man tycker är jätteviktiga för det man vill ha sagt. Så, då kör vi. Första biten kommer att handla om del 1, alltså fråga 1, friluftsliv och hälsa. Och jag kommer att börja med att prata om friluftsvanor. Det här kallar för del 1A, som ni kanske ser i pappret. Och det är då ett utdrag ur en rapport som heter Friluftsliv 2018 som Naturvårdsverket har gjort. Och det låter så här. Resultatet från den här rapporten visar att de flesta svenskar ägnar sig åt friluftsliv på något sätt. Hälften ungefär säger att friluftsliv eller tillgången till har påverkat var de bor. Ungefär 2/3 säger att det är meningsfullt, att vardagen blir bättre och mer meningsfull om man är ute. Och typ 90% är eniga om att friluftsliv är bra för hälsan i någon form. Kollar man hur det ser ut i olika delar av landet så skiljer det sig en del givetvis. Uppe i Norrland så är vi mer för jakt och fiske, motoraktiviteter och vinterprylar givetvis. Tittar man i Svealand, alltså mitt i Sverige, så är det lite mer blandad kompott. Och går man längst ner i Götaland, längst söderut, så är det inte så mycket vinterprylar. Det var inte så mycket snö, så det blir inte så mycket skidåkning och skridskor och sådär. Kollar man hur det ser ut, skillnaden utifrån kön, så märker vi att kvinnor är ute oftare än män. De tar oftare nöjes- och motionspromenader och är ute i skogen för att få någon slags allmän naturupplevelse. Om man är för män. Typiskt kvinnliga aktiviteter är till exempel stavgång och att rida häst. Tyvärr är det så att fler kvinnor än män känner sig otrygga och kanske inte tycker att de har den kunskap de behöver. Det kan också handla om transportmöjligheter och tillgång till bra ställen, alltså bra platser för friluftsliv. Om man då jämför med män. Alltså tjejerna tycker att det är otryggt, man vet inte riktigt hur man ska bära sig åt, man tar sig inte dit och det finns instans där det kan vara. Kollar man på männen då, så jakt, paintball, vattenskoter, fiske, typiskt manliga prylar. Och generellt så säger männen att vi har inte så stora hinder för att vara ute. I alla fall inte om man jämför med kvinnorna. Delar man ut på ålder, så egentligen inga jättestora överraskningar där heller. Yngre människor gör ofta sånt som är mer fysiskt krävande. Kollar man på cykling eller jogging, terränglöpning, så är det de som är åldrar liksom 16-25 ungefär, 16-24. De gör det här mer än vad andra människor gör. Man ägnar sig också mer åt typ brädsporter, skateboard, snowboard, orientering, löpning än vad de äldre gör. Men trädgårdsarbete, det gör man typ inte. Sammanfattande kan man säga att de som är unga, de riktar sig mot fysiska, mer kroppsaktiviteter. Och också grejer som man kan koppla ihop med en speciell livsstil, typ skateboardåkning. Och att man har kanske speciella kläder, speciella typer av material, utrustning. Vi ser också att yngre barn missar faktiskt mer i naturen än vad äldre barn gör. Och det kan jag höra ihop med att man följer med föräldrarna helt enkelt. Kollar man på äldre människor så är det mer liksom skogspromenader, lite turskidor, lite stavgång, fågelskådning, vara ute i naturen bara i största allmänhet. Och man märker också att de som har barn som är små är
ut väldigt mycket. Och där är typ picknick, fara till stranden, sola, bada. Och gör det mer då än någon som inte har någon barn. Låter också fullt naturligt. Lite olika är också utifrån bakgrund. Om man själv eller har föräldrar som har vuxit upp utanför Europa så är man inte ute lika mycket som de som har föräldrar eller själva har vuxit upp i Europa, inklusive Sverige då. Och det handlar mycket om att de som har vuxit upp utanför Europa, de tycker att det finns hinder liksom för att de ska vara ute i friluftslivet i naturen. De saknar utrustning, det kostar för mycket pengar, de har inte tillgång eller vet inte vart de ska ta vägen när de får ut i naturen. Och de kanske inte heller har kompisar som de kan hänga med, som människor som man kan göra den här aktiviteten tillsammans med. Det man också ser som handlar om social bakgrund eller förutsättningen är att om man har en funktionsnedsättning så är man ute i naturen mindre än de som inte har det. Tittar man över tid så ser man att det finns en gäng grejer som liksom har minskat de senaste 10-15 åren. Och det finns några grejer som också har ökat. De som har minskat är till exempel nöjes- och motionspromenader, stavgång, cykling, rullskridskor eller inlines, fritidsfiske, att sola och bada, jaga, jobba i trädgården, vara ute och grilla och bara ha picknick, eller att man studerar liksom växter, djur, fåglar. Saker som har ökat däremot är då jogging, terränglöpning, skateboard, bad utomhus i sjöar och hav. Och även så här äventyrsbad, poolbad, snorkling, dykning, paddling, mer vattenaktiviteter. Det som kallas för geocaching, alltså typ en orienteringsform. Vattenskoter, bergsklättring, meditation och yoga och fjällvandring. Så, det var alltså delen som handlade om friluftsvanor. Nu ska vi raskt ta oss vidare till det som jag kallar för del 1b, alltså andra delen av första frågan som handlar om hälsa. Och här kommer vi prata om positiva effekter av friluftsliv. Jag hackade upp det i fysiska hälsoeffekter, psykiska eller mentala hälsoeffekter och sociala hälsoeffekter. Jag ska försöka göra ett stopp mellan dem så att ni hänger med. Kollar man först på de fysiska hälsoeffekterna, alltså vad som är bra rent fysiskt när vi var ute, så har vi ett gäng grejer. Till att börja med så, friluftsliv är en aktivitet som är väldigt bra. Den som lättast motiverar folk att liksom röra på sig överhuvudtaget. Och det är också så att om man tänker att man ska göra typ samma grej, inte vet jag, orientera inomhus eller utomhus, kanske ett dåligt exempel, men löpa inomhus eller utomhus, så funkar det faktiskt bättre utomhus. Det blir mer av aktivitet. Och fysisk aktivitet är ju bra för typ allt. Det minskar ju till exempel risken för hjärt- och kärlsjukdomar. Kommer mer om det sen. Det visar sig också att barn som är ute mycket, de sover bättre, sover längre. Och det är viktigt för att barn behöver troligtvis sova mer än vad de faktiskt gör idag. Det är också så att för lite sömn kan ge viktproblem, alltså att man ökar i vikt. Och som sagt, de senaste 10 åren så sover barn mindre och mindre. Man har också sett barn som har gått på dagis där naturen är nära inpå i någon slags naturlik miljö. De hade bättre koncentrationsförmåga och bättre motorik om man jämför med de som då har gått på någon slags stadsdagis. Man kan också säga att de som har varit naturnära är hemma mindre på grund av sjukdom. Så det är schysst. Och som sagt, de är både friskare och mer motoriskt utvecklade, de som har haft liksom tid i en mer naturnära, naturlig miljö. Och det i sig leder också till att de utvecklar starkare muskler. Är vi utomhus mycket så blir vi mindre sjuka. Och det handlar om att det är svårare för att smittämnen ska spridas utomhus. Förkylningssjukdomar till exempel. Det är också så att solens UV-ljus producerar D-vitamin. Och det stärker vårt immunförsvar. Så det är också en bonus. Man har också tvärtom då märkt att om man har lite D-vitamin och man har brist på det, så har det ihop med viktökning och kanske till och med fetma. Vidare.
Efter 4-5 minuter i naturen så har man forskat på och märkt att pulsen går ner och blodtrycket går ner. Vilket ju självklart är positivt fysiskt. Man vill ju ha det så lågt som möjligt helst. Och även att man blir mindre stressad. Det sista har det mer till de psykiska eller mentala hälsoeffekterna, så vi återkommer dit. Och kombinerar man fysisk aktivitet med naturmiljöer så får man också en bättre effekt av träningen. En så kallad turboeffekt. Vi ser att äldre människor som lägger om sin livsstil via att de blir aktiva och som sagt fysisk aktivitet, naturen är det som motiverar det mest av allt, blir mer självständiga, som kan klara sig själva upp till 10 år längre än vanligt, behöver inte hemhjälp och sådana grejer. De får också bättre balans och koordination och bättre rörlighet genom att gå ut i naturen. Äldre får liksom generellt en bättre livskvalitet. De återhämtar sig snabbare från sjukdomar eller vad som helst, skador. Och samma sak med ansträngning. Om de har vistats i naturen så är återhämtningsperioden kortare. Dessutom har vi några punkter som också gäller äldre. Och det är att skelettet stärks. Benskörhet motverkas. Jättejobbig sjukdom. Man behåller muskulatur och rörlighet. Man motverkar övervikt. Som sagt, motståndskraft med infektioner, man blir mindre sjuk, och även det här med akuta hjärtproblem, undantaget om det är jättekallt ute, också mindre risk för att man har mycket uteaktivitet. Det var det om de fysiska hälsoeffekterna om att vara ute. Nu går vi in på de psykiska eller mentala hälsoeffekterna. Först av allt så är det mer eller mindre nödvändigt att vara utomhus för att vi ska lyckas stimulera hjärnan så mycket som behövs. Det som händer ute är att vi liksom utsätts för en massa ljud och ljus och former och färger. Och det helt enkelt är nödvändigt för att hjärnan ska liksom fortsätta utvecklas. Det handlar om att stimulera inte bara synen utan även hörseln och luktsinnet och känslan och sådär. Och det bjuder man på ute. Det är så mycket som händer. Har man en inkapslad innemiljö så ser det typ likadant ut hela tiden. Det gör det inte utomhus. Vi har fåglar som flyger omkring och vind som blåser och träd som svajar. Och det är helt enkelt så att vi, alltså tillväxten av hjärnan och tillväxten av hjärnceller är beroende av de här många intrycken. Naturen har också en lugnande inverkan på oss. Som jag sa tidigare, man går ner, stresshormonerna minskar och man blir liksom, ja, helt enkelt mindre stressad. Man återhämtar sig också snabbare och det behöver inte vara några långa liksom, utflykter. Det kan räcka med att vara ute i 5-10 minuter. Det man ser är att när man far utomhus så skapar man någon slags distans liksom, till krav och förväntningar som omgivningen ställer på när du är antingen på jobbet eller hemma. Du kopplar liksom bort helt enkelt. Och då försvinner mycket av de här grejerna som skapar stress. Och stress är en sån här, det vet alla nu för tiden att det är jättefarligt. För det leder till all möjlig jobbig dynga. Hjärt- och kärlsjukdomar, cancer, diabetes, depression, demens. You name it, så är stress en faktor. Det är också så att tankarna klarnar upp. Det som blir är att man brukar kalla prata om något som heter spontan uppmärksamhet. Alltså att man helt enkelt bara upptäcker grejer lite sådär slumpmässigt. Man är inte tvingad att tänka i vissa banor, tvingad att fundera på vissa saker och göra vissa saker, utan saker händer och man kan liksom ta in något som kommer. Och de här grejerna är, alltså det här riktade fokuset som krävs av en, är ganska jobbigt i längden. Och få byta det mot någon slags mer, ja, som sagt, spontan upplevelse funkar också för att skapa en bättre mental hälsa. Ser också att man får bättre minneskapacitet och koncentrationsförmåga om man är ute. Har man kollat med barn då som har vistats i naturmiljöer så är de bättre på att koncentrera sig helt enkelt än de barn som inte gör det. Sist men inte minst så har vi några punkter på de äldres hälsa igen, och det är att förbättrad sömnkvalitet är ett resultat att vara ute. Man motverkar depression och ångest och man höjer även hos äldre stresstoleransen, man blir mindre stressad. Så
Så. Det var de mentala eller psykiska effekterna. Då ska vi kika till slut när det gäller hälsoeffekter på de sociala hälsoeffekterna. Och här finns det grejer som rör både individen men även samhället som stort. Alltså ekonomi och liknande. Men ni kommer att märka. Som sagt, det vi sa tidigare var att friluftsliv är någonting som verkligen motiverar folk att vara utomhus och röra på sig. Och grejen nu för tiden är att vi betalar en herrans massa pengar för folk som inte rör på sig. Alltså de här medicinska skadeverkningarna av fysisk inaktivitet, att man inte rör på sig, kostar ungefär 6 miljarder om året i Sverige. Vi vet också att ungefär 700 svenskar dog för att de inte rörde på sig, alltså dog av fysisk inaktivitet år 2002. Och vi vet också att väldigt många förtidspensioneras för att de klarar inte av att jobba längre för att de har varit så fysiskt inaktiva. 1500 pers var det 2002 som förtidspensionerades av den här anledningen. Vi vet också att den psykiska hälsan försämras. De här livsstilssjukdomarna, hjärt-kärlsjukdomar, övervikt och så vidare kostar också en fantastisk massa pengar och belastar samhället ganska mycket ekonomiskt. Kollar man i Finland så kostar det här att folk inte rör på sig ungefär 200-250 miljoner euro per år. Rätt mycket står där. 2-2,5 miljarder euro. Eller kronor, förlåt. I Norge har man hittat eller gjort undersökningar som visar att om man skulle få liksom 10 000 människor och vara ute och knalla, bara gå omkring typ 10 minuter, en kvart om dagen, så skulle man spara ungefär 250 miljoner norska kronor på ett år. Så återigen, friluftsliv motiverar fysisk aktivitet som får i det här fallet sociala konsekvenser i att samhället behöver betala jättemycket pengar för folk som inte rör på sig. Den sociala aspekten är också en sån här grej som kommer in när man pratar om KASAM, som betyder då känsla av sammanhang, alltså att man känner att man är hemma i sig själv och hemma med sin omgivning, att man har någon slags syfte, att man behövs, att man gör värdefulla saker, att man är värdefull i den värld man lever helt enkelt och hör hemma där. Och det visar sig också att naturen liksom, eller vistelse i naturen, ökar på den här känslan av sammanhang. Tittar vi på lite andra grejer så kan man koppla vistelse i grönområden till minskad kriminalitet, väldigt aktuellt idag givetvis, även till minskad mängd aggression och minskad mängd våldsutövande. Samma sak där, väldigt aktuellt. Och tillgång till grönområden gör också bostadsområden liksom tryggare och man blir mer familjär, man lär känna folk och den sociala tryggheten blir bättre. Man har också sett att vara ute i naturen bidrar till att barn har mindre konflikter. Helt enkelt. Det kan vara lärare-elevkonflikter till exempel som minskas genom vistelse i naturen. Man ser också att barn blir mer sociala. Man får en bättre lärmiljö i skolor och förskolor och att de blir bättre på samarbete, eller de blir också i alla fall mer villiga att samarbeta. Det blir också roligare att gå i skolan och man sänker ljudnivåerna på de här ställena, förskola, skola och så vidare. Till sist en punkt kring äldres hälsa där man vet då att naturupplevelse eller naturvistelse gör att det här sociala livet främjas och man blir mindre ensam. Så, till den här frågan hör ju också lite grann allemansrätten, så jag kommer att göra en sammanfattning av allemansrätten helt enkelt. Och allemansrätten är ju en regel vi har helt enkelt. Det visar sig att allemansrätten är väldigt viktig för Sverige och svenskarna. Och det innebär att alla får egentligen vara ute i naturen, även om det råkar vara någon annan som äger marken, en privatperson eller ett skogsbolag eller någonting. Så får man vara där och göra vissa saker. Och allemansrätten är ju det liksom man nyttjar om man är ute och promenerar i skogen eller plockar svamp eller bara sätter sig på en sten någonstans och funderar på livet. Så är det allemansrätten som gör det möjligt. Annars hade man kunnat sätta upp stora skyltar och taggtråd helt enkelt runt det man ägde. Det är ju en rättighet och med rättigheter så följer också ofta ansvar och skyldigheter. Och allemansrätten ger oss de här möjligheterna så länge vi liksom är försiktiga och inte sabbar grejer.
Man får skada naturen eller skada andra personers egendom och sådär. Vilket kan vara ganska självklart. Och man kan sammanfatta det som att man får inte störa och inte förstöra. Saker man får göra då, några exempel, är att man får gå, cykla och rida. Typ nästan var som helst. Inte för nära där folk bor och sådär. Och man får inte öppna och lämna upp grindar och sånt där hur man vill. Men sköter man sig så kan man göra de här grejerna typ överallt. Det gäller även privata vägar. Man får även tälta natt utomhus. Vill man tälta med så får man fråga om tillstånd. Men annars, så länge du inte gör det för nära där någon bor, så är det lugnt. Man får bada, åka båt, gå i land. Återigen, som sagt, det är inte kanske på någons tomt, men i övrigt så är det lugnt. Plocka bomor, plocka bär, plocka svamp är också tillåtet. Man får fiska längs kusten. Man får även fiska i Sveriges 5 största sjöar utan att behöva betala för det. Sen finns det mycket fiske som är liksom, man måste köpa fiskekort, men det brukar sällan vara jättedyrt. Man får också elda, men det ska man vara försiktig med. Man får kolla upp med kommunen eller vädertjänsterna innan, om det råkar råda så här eldningsförbud och grejer, för då får man ju inte göra det. Men så länge du gör det i liten skala, små eldar för typ matlagning eller kaffekokning på ställen där naturen inte skadas, så är det fritt fram. Så, det var allemansrätt. Nu kommer vi in på del 2 uppgiften, den som handlar om kroppsideal. Så här kommer helt enkelt studiematerialet som ligger till grund för del 2 av den här uppgiften. Till att börja med så ska vi definiera, berätta vad kroppsideal betyder. Och det låter så här. Ett kroppsideal är då den typ av kropp som inom en kultur och av media framställs som den mest lämpliga och attraktiva för en persons ålder, kön och etnisk tillhörighet. Alltså, någon slags påhittad regel om hur man ska se ut för att passa in och vara snygg. Det kan man säga att kroppsidealen. Kopplar man det här till friluftsliv så finns det då lite olika människor som har kikat på lite olika grejer. Det finns inte jättemycket material kring det här, men vi ska ta det som finns. Första delen här är ur en artikel som heter Nature Body Image. Och där säger de att kvinnor som ägnar sig åt aktiviteter ute i naturen mer än 3 timmar i veckan har en mycket mer positiv inställning till sina kroppar, hur de ser ut, än de som inte gör det. Och samma sak gäller kvinnor som har spenderat mer än 7 nätter utomhus. Alltså de som är mer ute, mer positiva till hur de ser ut, sina kroppar. Och det här med att vara ute i naturen och spendera tid i naturen gör också att det blir lättare för kvinnor att stå emot normer som då kan förminska och objektifiera kvinnor. Alltså att någonstans göra kvinnor till en slags ögongodis istället för människor på riktigt. Så där är det bra. Nästa artikel heter Nature Nurturing: How Outdoor Activities for Women Improve Body Image. Och där säger man ganska mycket samma sak. Friluftsaktiviteter hjälper folk, eller kvinnor i det här fallet då, att lära sig vad deras kroppar klarar av. Och håller man då fokus på att liksom lyckas med grejer, till exempel klara av en fjällvandring eller en topptur eller vad det kan vara, så bryr man sig mindre hur man ser ut. Man fokuserar mer på att jag har en bra kropp som fixar grejer, istället för att jag har en bra kropp som tydligen ser bra ut. Det man brukar kalla för normativt kvinnligt missnöje är alltså en rätt sorglig grej som innebär att tjejer och kvinnor, att det är mer eller mindre normalt för tjejer och kvinnor att vara missnöjda med hur deras kroppar ser ut, motverkas också av att spendera tid ute i naturen. Till sist också har vi en artikel som heter Let's Get Real About Body Image and Outdoor Models. Och den här pekar på lite andra grejer, nämligen att även om man har de här positiva effekterna av friluftsliv och kontra kroppsideal, så är det fortfarande så att man kollar på modeller, alltså kvinnliga modeller som visar upp kläder eller utrustning i friluftstidningar, så är de fortfarande rätt så här standardmodell. Smal, snygg, passar in i det här kroppsidealet som ja, råder ofta. Och det är ju som en bra grej det här med friluftslivsindustrin och företagen där som vill uppmuntra att man ska vara ute och liksom njuta av naturen och få de här positiva effekterna. Men det krockar lite grann med det här med
hur man avbildar utövarna. Hur man visar upp friluftsmänniskor när de försöker sälja grejer. Det är också så att det ganska länge har varit svårt att hitta, liksom, om det är överviktigt till exempel. Det kan vara svårt att hitta kläder som är gjorda för friluftsliv. Och återigen, de passar in det för de som stämmer med kroppsidealen. Så får det vara bra med det. Det finns lyckligtvis då nu för tiden företag som liksom går emot det här och faktiskt dels använder storvuxna modeller i sin marknadsföring och dessutom givetvis också gör kläder för folk som är lite större. Så lite både och. Som sagt, allt är inte positivt med friluftsliv och kroppsideal heller. Till sist ska vi också kika lite grann på kroppsideal och annan typ av träning. Här är också utdrag ur några artiklar eller sammanfattningar av några artiklar som ger exempel lite grann på hur kroppsideal kan höra ihop med olika typer av vanliga träningsformer. Första artikeln är heter Ridtjejer är mer negativa till sina kroppar. Och den här kommer från Svensk idrottsforskning och är 10 år gammal ungefär. Och det man har visat där då är till början med att idrott är positivt för hur kvinnor uppfattar sina kroppar. Samma sak lite grann som det här med friluftslivet, att om man använder kroppen och ser vad den klarar av så kan man liksom motverka det här med att man ska försöka passa in en perfekt mall. Samtidigt tyvärr så märker man också att det ökar liksom ätstörningar och liknande problem ökar inom vissa idrotter. Det kan vara uthållighetsidrotter där det är bra för dig som tävlingsperson att vara rätt smal. Det kan vara idrott som använder viktklasser, alltså att man får inte väga mer än en visst antal kilo för att få tävla i en viktklass. Och det kan också vara idrotter som delvis, åtminstone delvis, är liksom estetiska. Man bedömer hur folk ser ut, typ gymnastik, konståkning och liknande. Och de här riskidrotterna kan då skapa någon slags socialt tryck. Helt enkelt på att håller du på med den här idrotten så ska du se ut på ett visst sätt. Och gör du inte det så får du ju fixa det. Då får du se till att se ut på det här sättet. Gå ner i vikt eller vad det nu kan vara. Och det blir ju i värsta fall riktigt ohälsosamt. Tittar man då på ridsporten lite grann så har man som tänkt att det här med ridsport och stallmiljön där de vistas har varit som en liten fristad. Att där är det rätt okej att se ut hur som helst och man får koncentrera sig på det man tycker om och koncentrera sig på hästen och på ridningen. Men det finns en undersökning från 2010 som tyvärr tvärtom visar att ridtjejer oftare är missnöjda med sina kroppar än vad till och med de här riskidrotterna är. Det visar sig också att de som håller på med ridning ofta använder ganska dåliga sätt att liksom kontrollera sin vikt. Det kan ju, man kan göra det på bättre och sämre sätt givetvis. Att bara sluta äta är ett ganska dåligt sätt och det kan vara sånt som liksom de här människorna genom ridsporten gör. Det visar sig också att de som håller på med ridning har inte så jättebra koll på sig själva. De har järnkoll på hästen. Men inte så mycket på sig, därför att hästen helt enkelt anses vara viktigare än personen som rider. Och så finns det också det här med utrustning och kläder och mode, där man tänker att man ska liksom ha vissa typer av kläder med vissa märken och man ska ha viss typ av utrustning. Så man får en märkeshets liksom kring ridsporten. Till sist dock, det de sammanfattar med är att det är viktigt att komma ihåg att på sikt, håller du på med idrott så leder det till att du får liksom en schysstare kroppsuppfattning. Det här med att man förstår att kroppen är till för att klara av grejer och kanske inte till för att passa in i en mall. Och då kommer man också på ett bättre sätt stå emot de här konstgjorda kroppsidealen som finns i samhället. Nästa artikel och sista artikeln heter Kroppsidealen kan göra idrottandet skadligt. Och här har vi lite olika grejer. Här handlar det både om tjejer och killar. Och det är då så att kroppsidealen som råder kan vara hämmande negativt för tjejer. Om man då säger att kroppsidealen är att man ska vara snygg och kanske inte vara så mycket, ha så mycket muskler. Inte bygga muskler för det passar inte in. Och då blir det ju svårt att hålla på med vissa idrotter helt enkelt som kräver att man har mycket muskler. Tyvärr är det inte bara tjejer
Det vore ju tillräckligt illa det. Men även killar som råkar ut för det här. För de manliga kroppsidealen stämmer också ganska dåligt med liksom en hel del idrottsliga aktiviteter. Det fanns en snubbe som heter Linus Törnblad som var väldigt lovande höjdhoppare ett tag. Som efter karriären, han i princip försvann från scenen. Och efteråt så har han gått ut och berättat om hur han då inte liksom fick ihop idrottandet med någon slags idé om att han måste se ut på ett visst sätt. Han deffade. Alltså att ja, det går ut på att man egentligen försöker få bort all vätska och all fett i kroppen så man ser jättemuskel ut. Och det funkar skitdåligt om man håller på med idrott. För man måste ju ha de här grejerna liksom för att det ska gå. Och även en landslagslöpare som heter Mattias Claesson som också har sagt att det finns flera svenska friidrottare som liksom är långtidsskadade helt enkelt för att de inte sköter sin kropp. De äter inte tillräckligt och därför blir de skadade och kan inte utöva idrotten sen. Pia Sundhage, fotbollstränare, hade svenska landslaget, berättade också om att de har problem med att tjejerna äter för lite. Samma skäl, passa in i modellen. Och att hon var förvånad över det här helt enkelt. Hur kan det vara så att man inte vet att man måste äta rejält om man ska lira fotboll på hög nivå? Isabella Guldén som är en jätteduktig handbollsspelare, kanske Sveriges bästa genom tiderna, har också pratat om hur hon snabbt gick ner i vikt och fick liksom negativa konsekvenser av det. Återigen, samma skäl, passa in. Och hon får även liksom folk som kontaktar henne och funderar liksom, tjejer som har tränare som säger att de måste gå ner i vikt. Och ska jag verkligen göra det? Föräldrar som hör av sig och säger att tränaren säger att de ska utesluta kolhydraterna ur maten. Ska de verkligen göra det? Vilket är skitdåligt för att äter inte kolhydrater blir det ju värre helt enkelt. Man ska som inte sluta äta kolhydrater om man håller på med träning. En forskare som heter Carolina Lunde, hon har intervjuat tjejer om det här med idrott kontra kroppsideal. Och de säger då att det är schysst med idrott, jag mår bra av idrott. Men det krockar liksom med kroppsidealen. Jag känner inte att jag kan klara av båda. Och då finns det ju väldigt mycket idéer om hur tjejer ska se ut. Och man pratar bland annat om hur kropparna blir. På grund av idrottsutövandet. Och det stämmer helt enkelt inte överens med de här idealen för hur tjejer ska se ut. Tränar för att bli bra på en sport så kommer min kropp att förändras på ett sätt som gör att den inte passar in i idealet. Och det är svårt att handskas med. Man kan inte göra två saker samtidigt så. Vi säger också att vi försöker hitta liksom anledningen till varför folk lämnar idrotten. Det kan vara barn, det kan vara ungdomar, det kan vara vuxna. Och det här med den här skönhetsideal, alltså pressen på att passa in i ett skönhetsideal kan absolut vara en sån faktor. Och säkert en ganska stor faktor också. Och leder då helt enkelt till att stressen över att inte liksom klara av båda grejerna gör att man bara lägger ner idrotten. Man väljer att försöka passa in idealet istället för att ägna sig åt sitt intresse, sin idrott. Vi vet också att barn och ungdomar som idrottar och samtidigt inte äter tillräckligt har mycket större risk att drabbas av skador. Både små skador och skador som kanske till och med karriärhotande, alltså man får sluta. Och de får ju inte heller de här bra grejerna, de bra hälsofördelarna med idrotta, liksom försvinner. Det kan till och med vara så att man kliver över i en situation där själva idrottandet bygger problemet så att det blir ännu värre. Det blir helt enkelt skadligt att idrotta om man inte sköter saker och ting runt om. Och det är trist. Så! Nu har jag matat igenom studiematerialet. Återigen, samma ordning som stödfrågorna kom när jag gick igenom uppgiftsbeskrivningen. Jag hoppas att det har funkat bra att hänga med. Min rekommendation återigen, kika på pappersmaterialet samtidigt som ni kollar här. Gör lite anteckningar. Ni får fortfarande använda det här, men inte kopiera. Stort tack för mig. Kör hårt.